Så, ungdomar och gamlingar och alla som finns på internet. Jag kommer nyss tillbaks från Godzilla. Premiär i onsdags, men det är inte samma sak som att se en film på onsdagar som på fredagar. Ja, kort version på den här recensionen. Godlike. Det finns en tidigare film som jag gjort som handlar om vad jag själv tycker om själva Godzilla-varelsen och alla de filmerna. Jag tror inte att jag hann prata om allt om Godzilla just då, men det kommer alldeles strax också. Den här filmen då, den långa versionen, ska vi ta. Vi börjar med Bryan Cranston. Han är, spoiler, bara med i filmen i kanske en timme och två möjliga. Fantastisk. Han spelar en person som upptäcker att det är någonting som är fel med jorden. Och någonting som finns där ute som är farligt. Självklart så är militären och forskare och regeringar så villiga att dölja detta. Så han blir galen och är en sån här... Det är han som ser till så att... Han är den här... The crazy mad doctor som ingen tror på. Han skriker och skriker på att den här, det kom ett monster. Ingen tror på han. Och givetvis, what do you know, så har han ju rätt också. Fantastisk skådespeleri där. Vad heter han? Aaron Taylor Johnson? Jag tror han heter så. Rätta mig om jag har fel. Spelar hans son, en militär som är på väg hem från Japan till San Francisco till sin fru och sitt barn. Vi får följa han och på något sätt så har de lyckats koppla att hans resa går parallellt med Godzillas resa från Japan till San Francisco. Vi får följa båda de här två personerna det kommer jag på nu. Vi får följa en man, två män, som har en varsin resa till att möta en mor och en son då. Och så en, en hane, typ. Det är alltså två monster som Godzilla slåss mot. Tänk design baserad på Cloverfield. De måste ha tagit därifrån. Dock mycket coolare. När jag ser monstret i den här recensionen så menar jag monster som Godzilla slåss mot. Godzilla är Godzilla, monstret är de onda liksom. Fantastisk design på dem. Ser lite rymdaktigt ut, men de kom från jorden. Var inte oroliga, inga monster är från utomjordingar. Alla är från jorden. Det förklarat på ett ganska bra sätt som gör så att alla andra filmer som kommer i den här serien har sin förklaring i den här filmen. De behövs inte gå in i någon bakgrundshistoria alls. För de säger det på ett kort sätt i den här filmen. Att ja, så här är det. Punkt slut. Vilket är fantastiskt bra. Jag var lite orolig där att de skulle försöka koppla någonting till att någonting kom från rymden. Men så är det då inte. Godzilla dyrkad som en gud här. Han var en... Jag vet inte om jag ska säga så mycket om vad han är, men... Tänk så här att Godzillas existensberättigande i filmen och i universumet här är att han är störst. Kommer det någon som är lite större eller som är större och vill bråka, då vaknar han och tar hand om dem, för han är störst. The Alpha Predator, säger de. Den förklaringen funkar utmärkt. Storyn är som sagt, två monster vaknar upp. En på ett ställe som ska ta sig till ett annat ställe. Det andra stället råkar vara i USA. Så att, och så behöver de atomenergi för att mata sina unga med. Typ. Godzilla vaknar för att han tänker att nej, vad fan håller ni på med? Det här är min värld. Är det någon som ska förstöra hus är jag. Han kommer upp, bankar skiten ur dem, vinner, går ut till havet som är 90-100% av alla 28 tidigare Godzilla-filmer. Så det är ingen spoiler. Igen, har man sett... Nu räknar jag inte med Gino från 1998, det är ingen Godzilla-film.
För det här händer inte där. Men i alla andra filmer så har det slutat med att Godzilla vinner i slutet. Självklart så vinner han i slutet. Det här är en Godzilla-film, vad fan tror ni? Och det kommer uppföljare. Det är en Godzilla-film. Godzilla dör inte. Han är bara. Fan, det är riktigt snygga fighter. Jag ska tänka, det finns en money shot i filmen som är så fantastiskt snygg, så den tänker jag inte säga, avslöja. Men ni som är oroliga om man har den här sin lilla speciella blåa andedräkt, så ja, det har han. Och han använder den så fantastiskt bra. Filmens fighter kunde varit bättre. De retas ganska mycket. Det trappas upp, man får se bara glimtar av Godzilla och fighterna han gör med monsterna. Det är flera fighter han gör med monster. Men man får bara se snuttar av dem. De lyckas klippa ur själva scenen ganska mycket. Och ofta, tills slutet då som är bättre. Men det funkar, men det blir lite irriterande ibland. Jag skulle gärna vilja ha en hel film bara med han som slåss, liksom, självklart. Godzilla vs. Destroyer är typ det, och det är den bästa. Den här är inte bättre än den filmen. Men den är klart... Den är klart i topp 3 i alla fall. Om vi säger Godzilla-filmer. Jag har inte lyckats ranka den än vart den ska vara någonstans, men... Topp 3. Betyg? Ja... Sen 8 av 10 kanske. Hade man fått sett mer av fighterna, och hade inte människornas story varit lite drygt ibland, man bryr sig inte dugg om dem. Det enda anledningen till att man följer dem, till att man, okej, okay, visst, jag går med på de här scenerna, för att de scenerna leder till att vi får se mer av Godzilla. Så att, det är okej, okay, men I don't give a shit. Människor har ingen... De har en del i Godzilla-filmer, men som 100% av alla andra Godzilla-filmer så är deras story totalt ointressant. Som det ska vara. Det gör Godzillas fight ännu bättre. Se filmen, stark rekommendation. Bästa med filmen... Sämsta med filmen, människornas story. Bästa med filmen, Godzillas vrål. Se den här hemma också sen när den kommer ut på Blu-ray. Se till att ha en bra ljudsystem. Annars kommer inte kunna uppleva hans massiva vrål som skär igenom kroppen på ett sånt underbart sätt. Sjukt bra film. Maffig som satan. Eller som gud. Som är den rätta liknelsen ska vara. Tack för mig.